Ja, hej, det här är Gert Burtvik, Kiruna kommun. Jag är verksamhetsstrateg, kommunala fastigheter. Och här bakom mig så ser vi Kirunas nya räddningstjänst som håller på att uppföras i ett gnistrande, kallt, soligt Kiruna. Det är minus 25 grader nu. Därför så är det stängt. Det finns inte någon som arbetar här. Den här platsen är ju lokaliserad ganska mitt emot Opus bilbesiktning. Så att om inte någon vet var det är, så är det där den ska uppföras. Den kommer att kosta och är budgeterad för runt 140 miljoner kronor. Och beräknas vara färdig någon gång i slutet 2019, men förmodligen under 2020 första kvartalet.